Ja, då var det dags igen. Sveriges fjärde avspark i Nations League väntar här i Malmö, returmötet mot Italien. Vi är halvvägs in i detta gruppspel som också är ett OS-kval. Och efter den inledande förlusten mot världsmästaren Spanien och den avgörande straffen i slutskedet på Gamla Ullevi i september. Bortasegern därefter med matchens enda mål mot Italien. Och 1-0 även mot Schweiz i Göteborg i fredags, så är ju Sverige grupp 2 i detta nu. Varmt välkomna att hänga med oss härifrån Malmö. Och det är ju måste vinna igen för Sverige nu mot Italien för att hålla den där drömmen om OS vid liv. Vad har ni för förväntningar, Daniel och Hanna? Ja, men att man får se ännu mer av den svenska offensiven och sista tredjedelen och komma till mer avslut. Distinktare löpningar in i boxen och hitta rätt inspelstillfällen. Och jag hoppas verkligen att man tar med sig den här andra halvleken i defensiven mot Schweiz. Där var man väldigt, väldigt aggressiva, inte minst i backlinjen och på det centrala mittfältet. Det hoppas jag verkligen att man tar med sig in mot Italien. Det är en förändring jämfört med startelvan mot Schweiz i fredags. Milad har träffat förbundskapten Peter Gerhardsson. Förbundskaptenen Peter Gerhardsson väljer att göra en förändring i startelvan. Det är Madeleine Janåg som kommer in istället för Sofia Jakobsson. Man undrar ju varför du gör den förändringen. Ja, men när vi mötte Italien senast så var det en ganska intressant yta som Lina Hurtig i det fallet då nådde. Och Madde är väl mer den typen av spelare. Sofia är mer djupledsspelare, så att det är väl en stor anledning. Vad ser du att Madeleine har för kvaliteter som hon kan komma in med här mot Italien? Nej, men det är dels det, men sen är det en av våra bästa huvudspelare, så att kommer vi till fortsatt till inspel från höger så finns det för Johanna Rytting och gänget där ute ett bra längre liksom inlägg mot bortre på Janåge. Och sen är det en spelare som är i bra form, som varit bra på träningarna, så att det är en av de här marginalerna ibland. Men framförallt det här att hon kan göra sin motståndare, slå sin motståndare, det är viktigt. Italien höll nollan länge mot Spanien senast. Är du orolig för att de kan göra livet surt för dig ikväll här? Nej, orolig för andra var. Det är ett bra lag liksom att försvara. Så Italien är historiskt sett, det är ett försvarsstarkt lag. Vi hade problem mot med. Sen gjorde vi 5 stycken i VM och det var på fasta situationer. Så att de släpper inte in så många mål så många gånger. Så att vi kommer få jobba för att få målchansen, men också naturligtvis göra mål. Tack så mycket. Lycka till. Ja, Janåg in, vad innebär det nu då? Ja, men det är ju att det är en formstark spelare, en spelare som är bra en mot en. Hon kombinerar mer och kan hitta sina lagkamrater mer än Sofia Jakobsson, är mer rak i sitt spel. Sen tror jag också hon tillför i boxen, alltså hon går gärna själv in i boxen och på avslut. Madeleine Janåg finns nu hos Milan. Nej, men jättekul. Det var länge sedan nu, så jag är taggad. Vad kommer du bidra med från den här vänsterkanten? Nej, men jag ska gå ut och vara mig själv, spela med mycket energi, fart och skapa mycket situationer. Vad betyder det att spela den här landskampen mot Italien som det är hemma i Sverige? Nej, men det är alltid speciellt att komma hit och spela för sitt land. Man är otroligt stolt och tacksam. Vilka delar har de tryckt på? Vad ska du göra ute på planen idag? Nej, men det handlar bara om att gå ut och vara mig själv, spela mitt spel och som jag sa liksom bidra med mina kvaliteter. Du spelar mycket i klubblaget, du är ju i form. Vad betyder det att ha det när man ska spela landskamp? Men jätteskönt såklart och känna att man inte behöver fundera så mycket på formen utan mer gå ut och lira och njuta. Vad har du för känsla? Det är en bra känsla. I övrigt, samma startelva. Vad lyfter du? Jag lyfter Kaneryd. Om man kollar på matchen senast i fredags så tycker jag att hon var Sveriges bästa spelare. Verkligen en orädd spelare, väldigt irrationell. Det enda som saknas med Rytting Kaneryd är ju faktiskt pricken över i-et. Om man kollar på fredagens match i alla fall. Det där sista lilla fina inspelet eller det där noggrannheten i avsluten. Det vill jag se ikväll från Kaneryd. Men i Italien så var ju Johanna Rytting Kaneryd matchvinnare, matchens enda mål då. Vi träffar henne ett längre möte i pausen. Italien, hörni, som var så nära att få 0-0 mot världsmästaren Spanien hemma i fredags. Och så blev det ändå inte så. Parayuelo adesso.
Ennesima incursione in area, Alexia con i piedi e poi Hermoso. Peccato, proprio peccato. Lei. Peccato, peccato davvero, perché l'Italia aveva resistito meravigliosamente all'89esimo, punita dalla conclusione di Hermoso dopo la parata miracolosa di Laura Giuliani. La Spagna passa in vantaggio. Hermoso, alltså segerskytt i slutet. Och Hanna, det är ju ett Italien som själva lyfter det här att de har fått ett lyft efter VM. En del ändringar, ny förbundskapten. Hur ser du Italien här? Ja, men det är ju Italien, de pratar själva om det, att det har blivit mer energi. De kommer från två misslyckade mästerskap och de behövde något nytt. Och de också ser och tycker att de är mer välorganiserade, till tydligare. De vet hur de ska spela. Vi har träffat ett par av de italienska spelarna. Ti aspetti. Beh, giochiamo contro la squadra prima nel ranking mondiale, quindi è sicuramente una partita molto stimolante, ma abbiamo anche voglia di riprenderci quello che abbiamo lasciato nella partita di andata. La sfida particolare qual sarà? Intendi come giocatore, come giocatrice da affrontare? Beh, credo che Blackstenius sia una delle giocatrici più forti, una degli attaccanti più completi, quindi sicuramente lei sarà una di quelle da tenere sott'occhio. Due sconfitte contro la Svezia e contro Spagna, però soltanto con 1-0. La differenza secondo te tra Svezia e Spagna qual è? Spagna fa tanto possesso palla, siamo state messe in difficoltà per questo perché abbiamo dovuto difendere molto. La Svezia diciamo che gioca più su lanci lunghi, quindi ci possiamo difendere meglio e ripartire perché lasciano un po' più di spazi, però stiamo parlando delle campionesse del mondo e prime nel ranking, quindi c'è da aspettarsi di tutto. Ja, som sagt, förluster, men bara med 1-0 då mot Spanien och Sverige. De är svårslagna. Ja, men det är de. Jag tycker att Sverige borde vara verkligen varnade om man tänker på den förra matchen mot Italien. Där Italien är det bättre laget. Det var ingenting att snacka om. Sverige hade tur att man stack ifrån där med 3 poäng. Sverige hade problem på kanterna, tyckte jag. Både Björn och John Andersson. Stora, stora problem. Italien skapade väldigt mycket, allt för mycket. Så hoppas jag nu att man stänger till ordentligt just på kanterna så att inte Italien kan skapa så mycket. Vi minns ju gärna Sveriges seger, såklart 5-0 i VM. Men då var ju effektiven total i det svenska laget. Det var den verkligen. Det Sverige ändå ska ta med sig där, det är ju det här med fasta situationer. Och även nu mot Italien, man har den där längdfördelen. Så vid varje fast situation kom Italien att vara nervösa. Så det är ju en styrka som Sverige har. Vad vill ni se här i matchinledningen då? Ja, men ta kommandot direkt. Ta med sig som sagt den här bra andra halvleken man gjorde mot Schweiz. Jag hoppas verkligen att det har gett ordentligt med självförtroende. För den var bra, inte minst det aggressivitet. Det ska man ta med sig. Ja, jag tycker att man fick igång ett bra passningsspel och verkligen kunde styra matchen. Det var ju bara det här med effektiviteten och sista tredjedelen och komma till rätt inspel. Hanna, du ska få ta plats ihop med Chris på kommentatorspositionen. Men vi ska såklart först nu höra nationalsångerna. Italia.
Ja, varmt välkomna ska ni vara då till kommentatorsposition. Om några minuter så är det avspark då mellan Sverige och Italien här i Nations League. Lika OS-kval. Jan-Åge Blackstenius, Kaneryd längst där framme för Sverige. Aslani Seger, Angeldal på mitten. Andersson, Eriksson, Sembrant, Björn, Mosovic. Svenska laget, två avbytarna till höger där. Anvegård, tänkbar inhoppare. En av många duktiga spelare på bänken. Italiens lag då. Giuliani målet, Boatin, Linari, Lentini, Di Guglielmo i backlinjen, Greggi, Giuliano, Caruso på mittfältet, Giacinti, Cambiaghi, Bonfantini längst där framme. Många rutinerade spelare också i Italien. Ett Italien som Sverige har bra koll på. Ett Italien som Sverige spelat många gånger emot under de senaste åren. Och lite längre fram ikväll spelar också Schweiz på hemmaplan mot Spanien. De andra två nationerna i den här gruppen. Vinnaren i gruppen går vidare till slutspelet, playoffspelet i OS-kvalet. Caroline Seger är lagkapten som vanligt för Sverige. Hon är uppe på 240 landskamper när den här matchen sätts igång. Domare, det är Stéphanie Frappart, Frankrike, en av världens bästa domare, har med sig Camille Soriano och Elodie Coppola. Fredrik Reinfeldt, Svenska fotbollförbundets ordförande. Svensk fotboll har sorg. Sverige har sorg. Måndag den 16 oktober hände det som inte fick hända. Tre av våra supportrar på plats i Bryssel inför landskampen mot Belgien attackerades av en persons vanvett. De attackerades för att de var svenskar som bar den svenska landslagströjan, varav två personer miste livet. Den gula tröjan är en symbol för det vi vill stå för, vilket är gemenskap, respekt för allas lika värde och stolthet. Så vänligen visa era gula tröjor eller halsdukar för att hedra de drabbade och delta i en tyst minut. Avspark inom kort. Sverige mot Italien. Jag pratade med en av ledarna alldeles nyss i tränarstaben. De pratade om att Italien är bra framförallt när det handlar om kontingar. Ja, men det är det. Det finns ju mycket både teknik och det finns mycket offensiv i laget. De är mycket individuella färdigheter. Och Sverige spelade betydligt bättre i den andra halvleken i fredags i mötet mot Schweiz. Med matchens enda mål vann Sverige den tillställningen. Det var en böljande första halvlek, sevärd, underhållande, men kanske inte så välspelad, där Schweiz var väl så bra som Sverige just i den första halvleken. Cira Mosovic får spela här alltså i den här matchen i Malmö. Började sin karriär i Statena, men hon har ju också spelat i Rosengård, Malmöklubben. När det är tid för avspark, Sverige alltså mot blåklädda Italien. Bollen föredömligt där, Angeldal. Boatin. Jan-Åge stark där i den närkampen mot Caruso.
Ett Sverige som bara är aggressivt, och det vill vi gärna se i närkamperna, även om det blir för mycket i vissa lägen. Kommer den här långa bollen, djupledsbollen. Giacinti och inte minst Sembrant. Två av de svenska spelarna som till vardags håller till i Italien. Sembrant i Juventus och Aslani i Milan. Och vänsterbacken i Italien, Boateng, står för mycket av uppspelen. Även i Juventus är hon mycket med i uppspelsfasen. Så att Sverige behöver sätta tidig press på henne. Juventus och Roma är de två klubblagen som dominerar just nu i italiensk klubblagsfotboll på damsidan. Som följer med i anfallet. Men skönt start av Janogy, två närkamper. När hon väl får spela från start är det ju såklart skönt att få den inledningen och vinna de första duellerna. Ja, hur viktigt tycker du att det är att vinna just den första närkampen? Ja, men det är ett bra sätt att komma in i matcher. Om man också är lite så här nervös som det kan vara, om man inte alltid spelar och så, om man vill visa, så är det ju ett bra sätt att verkligen in nu, vinner de första närkamperna, då är man med och inne i matchen. Angeldal med den där djupledsbollen. Tanken var god, för bakom italienska lagkaptenen Linari fanns en djupledslöpande Stina Blackstenius. Intressant inför fortsättningen att det fanns såna ytor där bakom italienska backlinjen som i förra momentet gick högt upp. Sembrant. Seger förlänger till Janogy som har en hel del boll idag. Förlänger i sin tur ut till just Blackstenius. Kan utmana i den här en mot en situationen. Spelas svårt därefter mot Aslani. Janogy med andra bollen provar skott. Går på täckande italienska. Och Sverige har kunnat hitta upp på Janogy också på ett bra sätt framför backlinjen när hon kliv in i plan. Här finns det ju läge också, Hanna, för Blackstenius att utmana själv. Ja, när Blackstenius är som i bäst form brukar hon ju sätta fart där och bara driva och gå direkt på mål. Ja, det är en 3-4 närkamp redan efter knappt 5 minuters spel för Janogy. Började sin karriär en gång i tiden i Falköpings Kick. Boateng. Greggi. Boateng. Seger bollvinnare där. Ingen frispark. Det är en domare där som har hög toleransnivå. Ser nu blir frispark där istället för Italien. Svaret är ja. Det är intressant läge för deras del. Ja, ett väldigt bra frisparksläge. Det Seger är mer inte på bollen utan på benet. Boateng vid frisparken, likaså Giuliano. Inlägg eller skott? Igen.
kanske kan kontra. Rytting Kaneryd, spelbar ute på vänsterkanten. Jon Andersson. Dianogi. Snabb hon är där också, nummer 15, Kambiagi. Inspelet är inte helt lyckat. Se upp nu Sverige, Nathalie Björn, undanrensning där till Rytting Kaneryd. Ja, intressant här också att se Kambiagi ute på vänsterkanten. Spännande spelare. Gjorde debut i landskampen häromdagen mot Spanien. Till vardags i Inter, blott andra landskampen alltså för nummer 15, Kambiagi. Intressant när det handlar om Italien är att det finns en rad spelare som närmar sig 100 landskamper, men det finns också några spelare som är på väg in i landslaget. Så de har en generationsväxling på gång. Boatin, Greggi, Caruso, Caslani, för henne i drömläge när hon får vända upp fritt centralt. Janogi. Påminner lite om matchen i fredags när Sverige inte är riktigt beslutsamt, när det finns läge att gå framåt. Tar lite för lång tid på sig. Ja, men det gör det. Och kanske det blev få spelare med. Det blev att Slane fick bra läge med Blackstenius i löpningen. Man skulle vilja få någon till svensk spelare också med. Angeldal. Smart. Nathalie Björn. Oj, vad högt de går upp med sin backlinje. Det blir ett inspel som blir hårt där mot Aslani. Bakom fanns Blackstenius och bakom henne fanns Janogi. Många svenskor med i det anfallet. Ja, det kan vi ha med oss också inför fortsättningen, att backlinjen är fortsatt högt upp där. Väggspelsmöjligheter. Ja, men det gör det. Det är ett Italien som vill gå högt och de verkligen jobbar med att hålla uppe backlinjen. Men så mot Spanien spelar de ju med fem backlinjer och låg ganska lågt. Men här kom det att finnas ytor för Sverige. För Italien. Skottläge, ja, det går på en styrande svensk spelare. Det är inte helt ofarligt och det är en ny hörna då för Italien. Det är en ganska flack hörna, sen är det bra bortnickat. Men det är ju alltid farligt med touch. När kanske Eriksson har koll på läget och nickar ut. Och Sverige ska ju ha en fördel i längden på de fasta situationerna. Caruso. Angeldal. Rytting Kaneryd. Sverige med många spelare också med i offensiven. Aslan är en av dem. Den här bollen är lite för brant, lite för hårt slagen. Det är Sverige som skapar en rad kontringslägen i den här inledningen.
Men när Sverige vinner boll ser man, det är ju ett Sverige som vill spela snabbt framåt. Och bra första löpning av Karneryd. Men sen lite för hård passning till Aslani. För er som inte var med i fredags när vi kommenterade mötet mellan Sverige och Schweiz, så var det just den biten som vi tyckte var mindre bra. Just den sista biten, de avgörande passningarna. Där kan Sverige betydligt bättre. Boateng. Andersson. Där är Blackstenius. Fin teknik de har. Ja, men Italien är skickliga på mittfältet och spelar igenom. Och även om Sverige försöker sätta press, och så kan de hitta ut och vändningar. Ännu ett inlägg från Boateng. Ja då. Mursovic väljer att inte greppa bollen, utan den går ut istället till svenska i form av Sembrant. Studsande boll där, och hon når den italienskan Lentini. Caruso. Giuliano. Ja, tanken är god. Når hon den? Ja, den går ända fram. Det kan bli ett bra läge i offside. Lite för mycket stående på hälarna hos en rad spelare. Det är ju till Italien som har lite mer kommando i matchen. Man ser deras day offside i läget. En vackert inspel och bra nick. Sen ska ju Mosovic ha den där. Men ändå Italien, där Sverige, man får inte riktigt pressspelet att sitta i första läget. Sen kan Italien också spela genom mitten ganska enkelt. Och även komma ut på vändningar. Och Sverige kommer med omställningslägena, men skulle behöva också våga spela lite passningar. Kaneryd, Blackstenius vill ha den i djupled. Vill så himla mycket Rytting Kaneryd, så att hon dribblar bort sig själv i den där situationen. Men hon är i bra form, det såg vi senast. Kaneryd. Blackstenius. Ja, det är bra. Janogi. Janogi igen får en ny möjlighet. Och det är ett superläge där också för Blackstenius att nicka in bollen. Sveriges klart bästa möjlighet hittills. Ja, men riktigt bra chans. Ja, hur nära var det där egentligen? Ja, det känns som att Blackstenius inte riktigt får någon träff på nicken. Men bra av Janogi. Det är ett bra försvarsspel i första läget. Men Janogi kan färdigfärdiga komma runt ändå och spela in den. Seger. Janogi igen.
Vilken bollvinnare hon är inledningsvis i den här matchen, Janogy. Giacinti, frispark Italien. Ja, men ganska klokt av Björn i det där läget att verkligen få stopp på anfallet. Men här Blackstenius gör det riktigt bra när hon släpper första läget på Janogy, och där att hon kan gå runt. Ja, hon har nästan bara att nicka in den där bollen, det ser vi på reprisen. Ja, hon är ett bra läge. Bonfantini. Oh, vad öppet det blev för en stund. Greggi därefter. Förlänga, gör det i andra momentet. Jon Andersson, Blackstenius. Ofta spelbar. Löpvillig, Angeldal. Bra försvarsspelare också ifrån Giuliano. Men bra svensk sekvens i uppspelsfasen där man hittar in igen på Janogy när hon kliver in i plan, och så öppnar hon för John Andersson som där medvetet nog tar en frispark. Och Janogy och John Andersson spelar ju de där positionerna hemma i Hammarby också, känner ju varandra väldigt väl. Reporter för dagen, det är Milad Akbarzadeh. Vad har du att säga? Lite kort bara, Johanna Rytting-Kanryd som är här ute på kanten vill ha mycket boll. Hon går och instruerar flera av sina lagkompisar och vill hela tiden vara aktiv. Verkar lite frustrerad just nu. Garuso. Bonfantini. Garuso. Inte offside. Ja, hon löser det också, Janogy. Aslani. Sverige långt nere med radspelare. Ja, första delen av matchen går ju snabbt åt båda hållen igen, som det ofta kan göra när Sverige spelar. Medvetet vill ju Sverige att det ska gå snabbt framåt om man spelar mycket på omställningar. Men det gör ju att det kan bli lite svängiga matcher. Också. Där är det ju viktigt att Sverige, som andra halvlek senast, då kan man göra både och, både snabba anfall, men man får bättre kontroll på motståndarna och hitta bättre i pressspelet. Seger. Se också om Sverige kan behålla bollen här inom laget och flytta upp positionen också. Få lite press på Italien. Längre sekvenser. Magdalena Eriksson. Seger. Angeldal tappar boll. Det är ett bra kontringsläge då för Greggi. Det här kan bli någonting för Italien. Greggi kommer inte till riktigt bra skottläge. Men det är oroväckande hur det ser ut i det defensiva spelet. Du pratar om mittfältet inte riktigt där, att det kuggar. Ja. Nej, lite lös boll av Seger eller Angeldal. Inte riktigt är på tårna heller. Här räcker ju försvarsarbetet av Sembrant att bara följa spelare, styra utåt och så blir det dålig vinkel. Stark. Blackstenius har hela tiden Lentini i ryggen. Så jag kommer ihåg att Sverige saknar en
Ja, det är 4-5 kvalitetsspelare, världsklassspelare. Rolf är ett exempel. Blomqvist ett annat. Hurtig ett tredje. Ilestedt. Inga dåliga namn. Nej, verkligen inte, utan några av Sveriges absolut bästa spelare. Rubensson som gjorde ett bra VM. Inte minst. Kanske var bästa svenska till och med. Garoso förlänger. Cirka 12 000 biljetter sålda. Tveksamt om det är 12 000 på plats. Har regnat i stort sett hela dagen i Malmö. Sembrant. Den låg med två stycken italienska direkt emot sig. Aslani som inte sett så mycket av ännu. Nästa chans för Italien som radar upp chansen nu. Så är det fint bort bollen i första läget. Och det är att Italien är skickliga på små ytor och skapar sig bra skottläge. Det känns lite som första halvlek mot Schweiz. När Sverige inte, man kommer bara några omställningar men inte riktigt hamnar rätt i försvarsspelet. Man vinner inte boll så högt upp som man egentligen vill göra med sitt aggressiva pressspel. Blir lite genomspelade. Rytting Karneryd, så hon kan komma loss då. Angeldal. Se vad aggressiva de är italienskarna. Seger. Det kan vara bra också för Sverige att vila lite med boll. Angeldal bort mot Aslani. Boatin. Försöker hela tiden att vara kreativ, Boatin. Att göra bort sin motspelare. De är en mot en situationerna varje gång. Utmärkt boll där mot Blackstenius som är i offside-position. Hårfint, man kanske var på fel sida. Men bra att sätta någon boll tydligt i djupled på Blackstenius som gör att... Ja, men det kan ju göra att den italienska backlinjen inte vågar hålla lika högt så att man kan dra isär dem lite grann. Då kan man hitta Slanis yta framför backlinjen. Angeldal. Kommer den där bollen som är en aning öppnande och därefter till Rytting Karneryd. Sverige fyller på med många spelare. Sämre inlägg där ifrån Rytting Karneryd. Och det är den där bollen som Sverige verkligen vill söka på Aslani när hon får den där mellan Italiens mittfält och försvar. Det var inte med mycket marginal där Sembrant till Eriksson. Kommer pressen då ifrån Italien.
Sverige försökt variera sig. Se att Nathalie Björn kliver in centralt tidigt för att bli spelbar där, för att Angeldal ska få en yta i uppspelsfasen. Oj vad de pressar, vad de är aggressiva. Och de lyckas. Det är ett Italien som är bättre just nu i den här matchen. Angeldal. Vår Rytting Karneryd som bör vara snabbare än Boatin. Hon är rutinerad Juventus-spelaren. Jo, det är en bra spelare, både offensivt och defensivt. Rytting Karneryd brukar ju vinna de flesta löpdueller och ta sig förbi, men Boatin är smart defensivt och hamnar ofta rätt. Första gången i matchen som förbundskaptenen Peter Gerhardsson är uppe och gestikulerar inte nöjd. Det är så att han har en massa åsikter. Kroppsspråket är när han kom upp. Visa en hel del irritation, frustration. Nu då. Aslani. Ner sig jämfört med början. Gerhardsson. Angeldal. Nathalie Björn. Aron, den här bollen går in till Blackstenius. Eriksson. Får understöd där också ut från Caroline Seger. Kommer den italienska pressen direkt också. Björn. Det där är skickligt av Angeldal. Eriksson. För Sverige när Nathalie Björn får mer och mer boll i den här matchen. Janogi utan understöd här i Italien. Janogi med det där inlägget. Blackstenius sökte Rytting Karneryd. Sverige är på väg in i den här matchen nu. Det händer mer positiva grejer. Ja, men riktigt bra löpning. Det blir frispark emot sig för Janogi. Men Janogi tar en bra diagonallöpning i djupled som gör att Sverige kan lägga en längre på henne. Sverige får också värdera lite i närkampsspelet där. När det blir en knuff i ryggen då kommer det att bli frispark. För de söker också de där frisparkarna. Så att Sverige måste värdera lite bättre i vissa moment. Men jag tror viktigt för Sverige att fortsätta med mycket löpningar i djupled. När Italien går aggressivt i press, håller upp backlinjen att sätta några. Så man får komma bakom backlinjen, då blir det mer tveksamhet om de vågar stå upp eller falla, och så kan man få yta framför istället. Janogi. Seger, Angeldal är spelbar. Kommer en djupledsboll. Åh, vad synd att den inte är hårdare för Sveriges del då. Rytting Karneryd verkligen var fri. Seger. Båda 40 landskamper, mindre bra där i de två senaste bollarna. Caroline Seger har högre krav på henne. Ja, hon fortsätter att dribbla. Boatin. Sevärd. Cambiaghi.
Giacinti. Värderas så klokt Nathalie Björn när hon får bollen. Ja, men det är en duktig passningsspelare. Hon är väldigt trygg med bollen. Och den som helst uppspelsfasen ska ha mycket boll i det svenska laget. Även om hon inte är helt van att spela ytterback, att hon ännu hellre spelar centralt. Eriksson. Ja då. Perfekt slagen bollen till Jonas Andersson. Angeldal offrar sig. Eriksson. Här gäller det att passa sig så det inte blir en frispark, för de är pressade i de där situationerna också i Italien. Sverige där med tre spelare överbelastar. Ensam mot Giacinti. Snyggt att göra det. Men Sverige är på väg att växa in i den här matchen så sakteliga. Ja, men lite mer och mer kommando i matchen. Där, ja, där ska Aslani ha kvar bollen. Hon har tappat några bollar nu när man är van och sen att kunna vrida och vända och försvara bollen. Hade pipan i munnen för en stund där domaren Frappart tänkte blåsa frispark men gjorde det inte till slut. Giacinti, Boatin. Viktig brytning därifrån Nathalie Björn, Greggi. Caruso. Ja, fint anfall igen utav Italien som fyller på med spelare. En rad löpvilliga spelare också. Nu gör de bra, bra teknik och touch hela tiden och mycket rörelse på små ytor. Pressar alltså på mot Sembrant där med fyra spelare. Kan Sverige spela sig ur de där situationerna, Hanna? Då finns det ytor. Ja, men det gör det. Det ser man klart också. Sverige kommer till någon spelvändning. Janogi här då för Sverige. Seger. Rutin Kaneryd vill ha bollen ut på högerkanten. Seger börjar om. Björn. Aslani, Rutin Kaneryd. Ser någon utmanare den här gången också.
Det finns yta här i djupled för Rytting Kaneryd. Ändå bra att hon utmanar på det där sättet. Ja, men det är det. Man får ändå tryck mot motståndarna och ta ner dem. Och man ser att Poatin vet ju att Kaneryd är bra en mot en spelare. Och framförallt så är Rytting Kaneryd snabbare de första stegen, det har vi märkt. Flyttar upp många spelare. Fasta situationer. Ja, det har ni koll på. Här i Sverige är riktigt bra. Gjorde ju mål på en fast situation senast mot Schweiz. Vackert mål. Där Aslani spelade fram till Magdalena Eriksson. Aslani blir frisparken. Där är Magdalena Eriksson. Där är Janogy. Och en rensning till slut. Till Rytting Kaneryd som kan lyfta mot den bortre stolpen. Oh, det är farligt nu. Ja, hon lyckas inte med den skarvningen riktigt där. Ja, det var bra. Det kändes som Rytting Kaneryd kan välja ett enklare alternativ än dribbla när det är tre spelare. Hon kan avlasta och lägga ut den på högerkanten på ett enklare sätt. Björn. Ah, Sembrant är så bra där. Hon har Janogy och några lägen att spela upp. Fantini. Blackstenius läser den där bollen utmärkt igen. Lenzini, var den ska ta vägen efter att hon har tagit emot den. Blackstenius. Andersson. Giacinti. Italienska som fyller på. Oj, vad omarkerad hon får stå där. Det är ett utmärkt skottläge för Giuliano. Ja, det finns frågetecken för Sveriges försvarsspel. Ja, men där behöver man upp i press. Giuliano är en spelare som också både har bra skott och gärna skjut. Så att få inte lämna för stor yta. Den tiden hon får där. Rutinerad spelare också, Giuliano. 75 landskamper för Roma-spelaren. Ja, starkt av seger och Janogy. Ja, det där kan bli någonting. Målvakten kommer ut och läser det hela. Giuliani. Giacinti. Rytting Kaneryd. Sembrant. Rytting Kaneryd direkt spelar där också till Angeldal. Tillbaka till Rytting Kaneryd. Ta hjälp av Angeldal igen. Smart spelat. Björn förlänger där också till Angeldal. Ja, nu bort italienskan totalt. Greggi var det. Björn
Börjar om på Sembrant. Angeldal här för Sverige. Många spelare in i straffområdet också. Men bra svensk försök i anfallet där man både lurar italienska spelare upp och så man får de här luckorna och kan komma till en bra inläggssituation. Angeldal, hinner hon den? Det är återigen det där sista. Greggi. Björn ska kunna få gå så där i rygg. Eriksson. Nathalie Björn. Fint understöd igen av lagkaptenen där, Linari. Den rullar lite över linjen. Försök täcka ut den, men det gick väldigt långsamt. En aning obeslutsamt, en aning tveksamt emellanåt i Sverige. Och ska passa på att berömma Italien för den här första halvleken. Ja, men absolut. Det finns mycket pikt i Italien och bra sekvenser. Men ändå ett Italien. Jag tycker Sverige har inte släppt till de här supervassa klara lägena, utan man har hyfsad kontroll, säger jag fortfarande. Men det saknas ju lite, som vi säger, både i fortsatt som man såg i att vinna dueller och hamna rätt och vara beslutsamma i det egna passningsspelet också. Fjärde domaren visar att det är minst en minut som återstår. Handboll, en hel del framöver här på SVT. Också TV-pucken som börjar på torsdag. Blackstenius. Kan hon ta sig förbi här? Aslani. Hittar hon på någonting? Seger. Angeldal till Rytting Kaneryd. Angeldal med några sämre bollar här på slutet. Ska det bli italiensk frispark där? Svaret är ja. Men det är fortsatt den riktiga tajmingen i de avgörande och sista passningarna. Det är ju signifikativt anfall av Sverige när det går snabbt i första läget. Upppass Lani, Janogy, man släpper på Blackstenius i djupled. Men det är de här sista inspelen i straffområdet som saknas, rätt hårdhet, tajming. Slut på den första halvleken, en mållös sådan där de stora klara målchanserna har uteblivit förutom Blackstenius nickmöjlighet där hon hade chansen att ge Sverige ledningen. Som Hanna var inne på tidigare påminner en hel del om mötet i fredags när Sverige gjorde en mediokare första halvlek mot Schweiz men kom ut till den andra halvleken då som ett betydligt bättre lag. Återstår att se om så blir fallet i den här matchen mot Italien. Sverige mot Italien 0-0 halvtid.
Inom kort så är det tid för den andra halvleken mellan blåklädda Italien och Sverige här i Malmö. Hanna Lundqvist är på väg in. Hon har gjort 5 landskamper till vardags i Atletico Madrid. Och det är en av många spelare som är lite yngre på bänken. Många framtidsspelare. Nathalie Björn utgår. Och Hanna Lundqvist ersätter alltså. Vi sitter också och pratar om en sån spelare, du och jag, Jane och Daniel Rosa Cafaggi, som har varit bra på träningarna och är på väg att göra sin landslagsdebut. En sån där spelare som bryter mönster. Se om hon kan få spela i den här matchen. Alltså in då med Hanna Lundqvist, vad tänker du då? Ja, men jag tänker att Nathalie Björn har någon typ av känning. Annars skulle hon säkert ha fortsatt spela den här matchen. Men intressant. Och Sverige behöver ju också, de yngre spelarna behöver ju få möjlighet att spela. Och Hanna Lundqvist är en rätt allround-spelare. Och ha offensiva kvaliteter. Och i och med att Spanien har en klar ledning just nu borta mot Schweiz, så har vi ett måste-läge i den här matchen för Sverige mot Italien. Djupledsboll då för Italien, Bonfantini. Seger lägger ut den där till italiensk hörna, deras tredje. Sverige har ännu inte haft någon hörna i matchen. Bollen. Får en fin start här, Hanna Lundqvist. Hon läser situationen bra och kan gå in och bara täcka undan med kroppen. Tror du att de svenska spelarna är medvetna om att Spanien har en ledning mot Schweiz? Jag vet inte om de har pratat om, men jag tänker att Sverige, att det var ganska tydligt att man tror att Spanien kommer att gå ren. Att man inte har förväntat sig nästan att få den hjälpen. Även om det var nära senast med Italien, att de höll ut länge mot Spanien. Men... ja, där är de också ur mål i den 89:e matchminuten. Kommer den här djupledsbollen som är intressant för Italiens del. Inåt bakåt finns också Caruso med. Hon är helt omarkerad. Och så kommer ett skott istället här på Sembrant och det är ny hörna för Italien. Ja, det var bra val det för Sverige, för Caruso var helt fri inåt bakåt. Ja, Boateng har hittat några tidiga djupledsbollar. Ska man kunna läsa lite tidigare, tycker jag, för svensk del. Hanna Lundqvist där igen. Kort hörna än en gång. Inlägget kommer där. Missar Sverige markeringen och det är ett utmärkt skottläge. Bonfantini. Ja, vi har ju sagt det nu att det har inte varit några jättemöjligheter när det handlar om avslut för Italien. Men lägena de har haft, ja, de har varit bra. Det har de varit. Och Sverige ligger ju, där är ju Angeldal. Det gäller att komma ut snabbt. Sverige ligger bra i första läget. Att man ligger bra markering. Man ligger tätt sannar på den här andra bollar och skottytan. Så man behöver vara rapp och komma ut. Andersson. Janogi. Italienskt inkast. Milad, har du någon information gällande bytet som vi såg nyss? Ingenting bekräftat, men jag såg i slutet av den första hur Nathalie Björn tog sig för vänster baksida. Hon var hårt tejpad där också, så att det kan finnas möjlighet att hänga ihop det där.
Jag ser också att Ann Andegård har tagit på sig benskydden och börjar värma upp här. Så vi får se om hon är på väg ut. Och Sverige kan ju behöva något offensivt byte också i andra halvlek. Det känns som att Janogy gjorde mycket löpningar och var aktiv i första. Men det är både Blackstenius, Aslani, Karneryd, fler spelare som Sverige ska behöva få mer aktiva och mer i spel. Greggi. Kul att se en reaktion med tanke på det som hände i samband med VM. Ja, men jättetråkig skada som hon drog på sig innan VM-turneringen började och fick ju lämna VM-truppen. Men nu är hon tillbaka, starkare än någonsin. Fyra spelare mot Italiens två. Det här kan bli Sveriges stora möjlighet att ta ledningen i den här matchen. När bollen kommer in mot Janogy. Ja, gör bort sin spelare Bonfantini. Utmanar också. Har hon bollen med sig då? Nej. Det blir istället italiensk inspark. Det vill sig inte riktigt fortsatt när det handlar om inspelen. Nej, det blev nästan en mellan. Hon har både Aslani och Janogy i det läget att kanske ännu mer tydligare välja att hitta passet på Aslani som är ett ganska enkelt pass. Och då har Aslani världens yta att egentligen kunna ta med bollen och gå rakt på mål. Janogy. Aslani går där och klappar och försöker dra igång laget nu. Så att de också känner att det inte riktigt sitt passningen och att det blir de här lite fel beslut. Giuliano. Caruso, fin bollmottagning. Sverige behöver energi. Sverige behöver göra en del positiva saker på planen. Det är en rad spelare som har ganska stor portion frustration. Det märks. Lundqvist, Inari, Giacinti. Kolla på den här situationen för en liten stund sedan. Sembrant och Giacinti. Nej, det var ingenting. Bra Mosovic att vara på tårna där ifall bollen blir hotande. Var utanför sitt eget straffområde tidigt. Angeldal.
Martin Kaneryd lägger den där bollen i djupet till Blackstenius. Ja, det är bra, Blackstenius. Men fint uppfattat också av Giuliani. Ja, vi ser om det här ger Sverige lite positiv energi. För nu vaknar också publiken till liv en aning. Ja, men det gör det. Det där är ett bra svenskt anfall. När man spelar i fart, Blackstenius, sin favoritlöpning och yta. Också ett bra tanke. Giuliani gör det bra som är ute på den. Blackstenius säger ju att Janogy kom. Baket av Hanna Lundqvist. Aslani förlänger där också till Rytting Kaneryd. Kommer in bollen till Blackstenius. Ja. Mm. Ja, lite bättre tryck. Just sådär. Man släpper på spelare som kommer i full fart. Enkelt spela på den som spelar som kommer i hög hastighet. Och det är också ett bra inspel av Kaneryd. Aslani, misstänkt hans där. Får fram den där bollen till Janogy. Som dribblar sig förbi. Ja, det är bra. Men det är en italiensk fot emellan. Oj, vad öppet det blev annars för Blackstenius. Ja, Sverige är inne i en positiv trend nu. Frispark för Italien. Lite för heta där också i närkampsspelet Sverige. Ja, det tänder till nu i matchen. Ja, men det gör det. Nu några riktigt bra svenska sekvenser. Kanske ska våga hålla där. Seger är på väg så att Lundqvist kanske kan hålla sig kvar. Men här, vackert av Aslani. Och här visar ju Janogy den här lite avigheten när hon tar sig förbi spelare. Och det är precis det som vi vill se från Janogy. Hade läge kanske gå på ännu längre snett bakåt. För där fanns det fria svenska spelare. Det kan bli ett superläge vid 1-0 för Italien. Det är en kalldusch för Sverige. Italien tar ledningen, Giacinti. Och nu är OS-drömmarna långt borta. Vi pratade om det inledningsvis att Italien är ett kontringstarkt landslag. Ja, det är en bra löpning och där Sembrant kanske har flyttat över lite långt. Och så är det Mosovic som har, om hon är på väg ut i första läget med när djupledsbollen kom som gör att hon är ur position. Och ur balans också, för det är inte ett helt omöjligt avslut att ta. Giacinti, 24:e landslagsmålet, 70:e landskampen för Roma-spelaren. Och det är ett läge alltså när Sverige var på väg ta över den här matchen. Starkt av Italien. Ja, det blir det psykologiskt jobbigt med när man har haft bra lägen själv. Angeldal, hinner hon en Rytting Kaneryd? Ja, viktigt för svensk del att orka ha den här energin som man har fått av de skapade lägena. Bra igen. Aslani måste kliva fram en mer nu. Ja, det är bra av henne. Där är Blackstenius. Uppoffrande i Italien. Seger, John Andersson. Och vi kommer att få en matchbild nu också som passar Italien. Det finns kontringslägen. Vi ser om det börjar bli en desperation nu också i det svenska laget. De kommer igen till bra lägen nu.
där John Andersson har så mycket tid att hon ska kunna nyttja tillfället. Hon har ju vanligtvis en väldigt bra inspelsfot. Blackstenius. Ja, vi ser om det blir någon eller några förändringar i det svenska laget. Anvegård tycks vara på väg in. Vi ser henne där nere. Tar av sig rosa västen. Jon Andersson. Blackstenius. Lycklig till Angeldal. Rytting Kaneryd. Angeldal hinner hon där nog kasta sig. Återigen en för brant boll, en lite för hårt slagen boll. Ja, Karneryd och Angeldal har haft bra sekvenser när de har hittat varandra i första läget, men då den avgörande passningen. Offra sig där helhjärtat Angeldal. Gör vad hon kan på den här bollen. 30 minuter kvar av ordinarie tid. Mellan Schweiz och Spanien. 2-0 har vi för Spanien. Sembrant. Som han tittar upp mot klockan. Matilda Winberg, Anna Lundqvist har kommit in. Anvegård och Winberg, troliga inhoppare. Kan det bli så att Matilda Winberg kommer in först? Arbete igen ifrån Lentini. Hon har varit mycket bra i den här matchen. Aurora Galli kommer att ersätta Greggi. Ja, Milad, det är ett flertal byten som är på gång. Berätta. Precis. Winberg och Anvegård är, som du var inne på väg in för Sverige. De andra tre som värmer upp intensivt är Rosa Kafaji, Sofia Jakobsson och Hanna Bennison. Och det finns också lite frågetecken kring Madeleine Janogy som gick och tog sig för ryggslutet alldeles nyss. De försökte stämma av läget med Janogy som gav tummen upp här. Så vi får se om de plockar av Janogy eller vänner på det. Aslani och Blackstenius ut. In med Anvegård
Och även Matilda Winberg, vad säger du om de byterna? Jag känner att det känns väldigt naturligt att byta ut Blacksten nu i det här läget och Anne Gårdén. Vi får in henne i straffområdet på mycket inspel. Oh, det där tar illa. Och Seger, men även på italienskan Cambiaghi. Aj, aj, aj. Båda ligger kvar och får vård. Utanför bild. Samlar italienska laget ihop sig hos förbundskaptenen och svenska spelarna också i en ring. Hur har det gått med Seger och Cambiaghi? Situation. Aj, aj, aj. Svenskan är uppe igen. Sverige är också på väg att byta in Julia Sigiotti Olme. Italienskan ligger ännu kvar. Står och se om Seger fortsätter den här matchen. Ja, det var en rejäl smäll hon fick. Det är redan en blå tira. Nej, och huvudskador, då ska man ju aldrig chansa. Cambiaghi också uppe. Sannolikt det säkra för det osäkra här och tar ut Seger, precis som du är inne på. Finns inga som helst tecken på att hon fortsätter här väl. Ja, funderar man ens på det alltså. Sigiotti Olme står beredd och hon tar på sig västen igen. Jag trodde att hon skulle komma in, var helt säker på det, men Seger kommer att fortsätta. Den såg jag inte komma. Ja, då är hon uppenbarligen så pass bra så att hon fortsätter, och det gör också Cambiaghi. Vi var alltså inne på byterna där. Matilda Winberg till vardags i Hammarby gör sin fjärde landskamp och Anna Anvegård kommer in. Häckenspelaren. Matilda Winberg också har varit bra i Hammarby. Formstark spelare, löp mycket, bra i pressspelet. Hon är landskampen för Anvegård. 9 mål har hon gjort i landslaget. För några år sedan var hon given i en startuppställning. Sverige måste alltså vända det här och vinna. Och det här är ett resultat som också gör att Italien kommer att få de här chansen att kontra. Bonfantini. Cambiaghi. Och det är tveksamt. Det är alldeles för tveksamt i Sverige. Ja, det är tur att Mosovic är med där. Där var Sverige riktigt illa ute. Ja, det är ett lurigt inspel. Thank you.
Ginti. Skicklig. Cambiaghi. Angeldal. Rytin Karneryd. Anvegård. Janogi. Här då för Sverige. Inåt bakåt finns Seger med. Angeldal kan förlänga ut på högerkanten. Där är Lundqvist. Fyra svenskar in i straffområdet. Kommer inlägget. Ja, det är lätt att säga nu efteråt. Janogi är tveksam där. Hade hon fullföljt sin löpning, ja, då hade det sannolikt varit 1-1. Ja, det är ju ett bra inlägg. Man kanske tolkar det som att man tror att det ska gå för nära mål. Eller det blir en här när man slutar löpningen. Men det är klart full fart där in. Då är det mål. Men Sverige skulle komma tillbaka till det innan det blev det avbrottet. Och innan man släppte in målet hade man ju de sekvenserna. När man lyckas sitta ut på kanten och kunde komma runt. Ja, du frappar. Det är dags att plocka fram kortet där. Jo, där är det såklart för Janogy. Janogy fortsätter vara stark och hela tiden skapa oreda. Angeldal vid frisparken. Fast situation innebär ju målchans för Sverige. Se om hon kan få den här perfekt slagen. Målvakten kommer ut. Winberg. Anvegård. Seger. Och det är kalabalik in i straffområdet. Bollen kommer in igen. Där är Anvegård. Och så är det avblåst. Av henne. Rytin Karneryd. Janogy. Spelar med ett understöd. Spelar för varandra i Italien. Ja, det är så bra gjort av Bonfantini. Det är ett Italien som spelar klokt. Seger.
också. Fantini. Bollen bedöms vara ute i första momentet. Sverige protesterar. Och det är ju Sverige som också behöver börja chansa lite mer nu att få upp laget av fler spelare i offensiven. Nu måste de där bollarna också komma fram i djupled. Jag sitter och funderar, Anna, om de ska ta in spelare eller de ska förändra i sitt spelsystem. Det finns ju så många bra spelare i spelet i luftrummet när det kommer den här riktiga luftpastejer. Magdalena Eriksson, är det läge att flytta upp henne och gå på långa bollar på henne? Hur tänker du? Ja, men kanske om en stund, inte redan med henne i straffområdet, men Sverige behöver ju lyfta spelet och få den. Jag tycker man måste sätta de här passningarna som man gjorde efter kanten på spelare som kan springa och trycka ner Italien igen. Sverige behöver ju två mål. Oavgjort räcker sannolikt inte, för då ska alltså Spanien tappa poäng sen i sina återstående hemmamatcher mot Italien. Sen behöver Sverige vinna i den sista matchen då mot Spanien. Ja, känns inte speciellt sannolikt. Anna Lundqvist. Angelholm vill sig inte riktigt i passningsspelet. Hon jobbar hårt. Hon är ju annars så passningsskicklig och ska gärna ha mycket boll och kunna styra med sitt passningsspel. Hon är ju en spelare som ändå har ordinarie i Manchester City som också spelar. Men har haft en jobbig kväll med passningarna och touchen. Duell här där John Andersson får sig en liten knuff mot Bonfantini. Spelet går vidare. Italienska vinner duellen. Caruso. Guglielmo. Seger. Nej, den passningen får hon inte slå bort. Hon har Janogy i första läget. Hon kan spela en enkel passning. Italien förbereder också ett dubbelbyte. Även Sverige ska genomföra ett byte. Ja, men Sofia Jakobsson. Ja, efter Italiens mål har de lyckats. Det har ju blivit väldigt hackigt. Och som det blir med mycket byten, med frisparkar blir stopp. Och väldigt få längre spelsekvenser. Tre byten som sagt var inom kort. Två för Italien och Jakobsson. Som sagt var på väg in. Cambiaghi. Rytting Kaneryd, Vinberg. Ja, hinner hon den Rytting Kaneryd? Hon först. Italienskan är där med långa foten. Och sen därefter också Lenzini, som så många gånger förr. Och här får Sverige sin första hörna i matchen. Och där har man ju ett stort övertag på Italien.
Italien har försvarat klokt också, inte bjuda Sverige på några hörna. 19-10 står det på den här skylten. Rytting Kaneryd ut. Och Sofia Jakobsson kommer alltså in. Proffs i USA. Jag skulle så gärna vilja se en sån som Rosa Kafaji. Spelare som bryter mönstret. Så är det frispark för Italien. Bra yta på frisparken. Och det är ingen frispark i det läget tycker jag. Giacinti utgår. Bonanzea kommer in. Och nu är det många italienskar som har lite ont. Ja, men de har ju fått det här. Jag var inne på det tidigare. Väldigt mycket avbrott i matchen som gör också att Sverige, det blir så svårt att få något flyt i spelet och komma igång. När man har gjort byten också, om man vill ha lite längre spel. Giacinti med matchens enda mål. Det är en hyfsad bollmottagning och så då matchens enda målskytt. Nu har hon spelat färdigt också. 11 376 åskådare på plats här i Malmö. Ser också Benedetta Leona komma in. Bonfantini ut. Men det kan jag också säga, Kapadji skulle vara roligt att få in i slutet också, en spelare som är irrationell och som tar avslut utifrån också. Ja, den där bollen går fram till Anvegård. En detalj som jag fastnar vid efter att ha sett snart två landskamper här på sistone med Sverige. Det är lite väl många spelare som inte har ett självförtroende på topp. Håller du med? Ja, men absolut. Det är ju inte, vi har inte fått se det här glimrande Sverige. Och jag tror att det både har att göra med att det är många bärande spelare som är skadade. Som har den här extra nivån. Så när Sverige är som bäst så behöver man kanske alla sina spelare. Och så sen är det vissa spelare också, om vi pratar Blackstenius, där man ser att det inte hon jobbar, men det flyter inte för henne. Hon är inte riktigt där hon, där man vill se henne heller. Och där kan du ha med speltid och annat att göra, att man spelar för lite matcher och där är man inte riktigt på rätt plats. Aslan är ovanligt blek. Ja, men hon har ju varit lite skadad, men gjorde ju två mål i Milans sista match då hon spelade. Men visst, jag håller med, Aslan skulle man vilja se mycket mer av. Det är en klassspelare. Det kan vara så att Kafaji är på väg att göra debut. Winberg får med sig en svensk hörna. Hon har spelat 83 minuter. Det ser pigg ut, Winberg. Ja, visst, ja. Rosa Kafaji kan vara på väg in. I så fall landslagsdebut för Häckenspelaren som började sin karriär i Kallel. Ny hörna. Hörna denna gång. Italien får iväg den där bollen. Det är den bästa målchansen för Sverige här i den andra halvleken. Janogi. Ja, bra hörna. Magdalena Eriksson är uppe där.
bestämt också av målvakten Giuliani. De har gjort mycket bra, var bra mot Spanien också. Nu är det väl ändå dags att flytta upp en sån som Magdalena Eriksson. Nu är det bara 5 minuter kvar snart av ordinarie tid. Ja, nu kan ju Sverige välja att göra det och gå ner på en trebackslinje. Anvegård, ja, synd. Helt rätt tänkt där. Det här bytet. Det når ut. Och så då landslagsdebut för Rosa Kafaji. Uppväxt i Akalla och Kallhäll i Stockholm, moderklubb Kallhälls FF. Också spelat i bland annat Vele Barkarby i AIK. Anvegård. Sverige är på väg mot förlust. Det är några minuter kvar, men det är 86 minuter spelat nu. Och Sverige behöver alltså göra 2 mål. OS-drömmarna är på väg att släckas här. Frispark då. Kanske ett läge att lyfta upp hela laget här och inte bara sätta igång spelet. Ja, nu är det det. Ta fram både Sembrant och Eriksson. Det bör vara många minuters tidstillägg också i den här matchen. Engeldal vid frisparken. Vi ser också målvakten Giuliani är lika aktiv när bollarna kommer in i straffområdet. Gör de en liten luring här också i Italien. Kan Biagi gå ner och vårdas och plåstras om. Men hon kan komma in vilken sekund som helst där och vara ensam spelare då. I en kontring. Eller är det så här att hon har spelat klart? Vi får se. Ja, hon har spelat klart. Det blir ett snabbt byte här i slutminuterna. Girelli inkommer. Ja, det hade varit någonting om hon gjort mål där i sin första touch. Vrider sig i plågor. Hela italienska laget samlas utom målvakten kring den skadade. Dessutom varning på Magdalena Eriksson. Spanien har utökat till 3-0 mot Schweiz. Såg mer ut som en spark ner mot vaden, så det ska inte vara någon allvarlig skada. Mer kanske att det är smärta. Mot en hel flaska kylspray där nere. Nej, men det blir Sveriges chans ändå att prata ihop sig igen och sista minuterna att skapa något riktigt tryck. Det här landslaget som har varit så framgångsrikt under många, många år.
är på väg mot en framtid som inte är riktigt lika ljus sett till OS om vi börjar där. Är chanserna borta nu om det blir ja, 0-1 eller oavgjort här? Sverige behöver egentligen vinna samtidigt som hon är uppe där på benen, Bonansea. Ja, det har ju verkligen varit en vana att Sverige är med i alla mästerskap på OS. Och minst 8 minuters tidstillägg kommer det vara minst. Ja, det är bra. Men hon läser spelet föredömligt, den här målvakten Giuliani. Ja, där behöver Sverige också fler löpningar in i straffområdet. Kommer in. Jag tycker i ärlighetens namn att Italien har varit det bättre laget totalt sett. De har vaskat fram många målchanser, spelat en aning klokare än vad Sverige har gjort. Ja, men de ligger bra i defensiven och dubbla för varandra. Och jag har gjort det svårt också för Sverige i straffområdet och att komma till de här klara chanserna. Jag har lärt sig också av de här matcherna mot Sverige. Vad tänkte absolut du säga nu? Nej, men att de också att de visar prov på fin, tycker jag, att både passningsskicklig och en bra teknik på många spelare. Och är uppenbarligen också i bättre form än vad Sverige är. Pressade alltså Spanien i senaste matchen. Det är en liga som också har gått framåt, så man har väntat lite på Italien att de ska vara bättre och mer att de kanske också underpresterar lite i mästerskapen. Jakobsson, bra bollmottagning för bollen. Därefter för långt ifrån sig, två italienska kastar sig helhjärtat. Och snart bara 5 minuter kvar av tilläggstiden. Eriksson är kvar där nere. Angeldal, starkt. Och det blir en hörna. En fin chans, en fjärde hörnan. Även om det inte stämmer för Angeldal, som hon sliter och jobbar. Ja, men det gör hon. Och här är en bra aktion där hon vänd bort och skapas yta att kunna gå på skott. Och det är ju en Angeldal, om hon får träff, hon har ett bra skott. Ja, även om det inte stämmer i spelet så kan du alltid jobba hårdare än din motståndare. Och det är någonting som är märkbart när det handlar om Angeldal. Härligt att se. Ja, nu måste den här hörnan sitta så att Sverige får en chans. Oh, rädda på mållinjen. Och den där bollen är inte över kortlinjen sen, så det blir ingen ny hörna. Bra hörna annars av Sverige. Italien står emot. Där bakom är John Andersson. Klokt spelat. Här då Angeldal. Inte riktigt i balans när de skjuter. Italien reder ut den där situationen också.
Men Sverige bryter. Anvegård, Angeldal. Anvegård, John Andersson. Det är så mycket kamp nu och det är dömt frispark för Sverige som kan lyfta in igen. Och nu behöver det bli ett kvitteringsmål om Sverige ska kunna vinna den här matchen. Men vilken möjlighet det var för en liten stund sedan. Ja, man ser ju på hörnen att Italien har svårt att försvara sig. Lyckas där på mållinjen och bra bortnickat. Men John Andersson, bra precision, bra hörna. Där Sverige gör det svårt. Och där står Caruso. Och är en ängel för Italien. Angeldal då. Även Musovic uppe nu. Ja, även Musovic är alltså uppe. Släpp dem nu, Frappar. Går det också dyrbar tid här för Sveriges del. Ja, bra slagen! Och där sitter den. Hämta bollen, det är kvitterat. Ja, det är Linda Sembrant och vi har 1-1. Och det är så att Sverige har ett hopp. Sverige har ett hopp just nu. Behöver vinna. Och det är återigen de fasta situationerna som gör det. Linda Sembrant och målskytt. Och så här går det till. Ja, det är en fantastiskt bra slagen boll. Man ser redan när den är på väg. Och Sverige har ju otroligt bra huvudspel. Bra timing av Sembrant och snyggt. Det 18:e landslagsmålet i 142:a landskampen för Juventus-spelaren. Se om Sverige kan skapa en sista möjlighet. Ja, det vore ju någonting det om Sverige vänder det här. Ja, för Sveriges del nu, lägg bollar djupt. Det räcker ju på en hörna. Kom Italien och darra. Ja, får Sverige en chans till. Lyfter den där bollen, gör John Andersson. Anvegård är där. Och förlänger också till Cafaggi. Cafaggi kanske kan få med sig den. Tvåfotsdribblar. Lägger den i djupleden mot Anvegård. Och Sverige försöker att lägga in den där bollen. Oh, ta den! Och det där säger domaren Frappan. Nej, nej, nej. Det är inget tillbakaspel. Lugna ner det nu. Ja, då får vi göra det. Det är ett intressant läge i den här matchen ändå. Vilken avslutning vi får. Otroligt att Sverige är så starka fortsatt när det handlar om fasta situationer. Cafaggi. Bollen får hon för långt ifrån sig sen, Seger. Ja, det där ska vara kort på Cafaggi. Det blir också ett gult kort. Spanien är 4-0 mot Schweiz. Se om det är ytterligare tidstillägg förutom de där 8. Var det där sista möjligheten för Sverige? Har lång tid på sig här i Italien. Galli börjar om. Italien lyfter in bollen. Det är också offside. 8 minuter har passerat. Musovic, det är offside. Måste lägga ner den där bollen. Försöker med en utspark. Sverige får börja om. Frappar uppmärksammar det hela. Ja, kan det vara så här att hon har lagt till ytterligare någon minut? Kan Sverige skaka fram ytterligare en chans? Domaren blåser av. Det blev 8,5 minuts tidstillägg ungefär. Italienska spelarna protesterar där. Och matchen slutar 1-1. Italienska protester när det är på väg att bli ett superläge för dem att göra 2-1. Och 1-1 blir det alltså. Ja, stark avslutning definitivt av Sverige. Men tappar poäng gentemot Spanien. Ja, hade behövt vinna den här matchen. Och ändå när man ser den här slutforceringen med fasta situationer. Och att man såklart att man alltid efterhand önskar att man ska gå för det lite tidigare. Får det här trycket. Sen efter Italiens mål är
gör de det ju på ett bra sätt där de får den här hackiga matchen som gör att det blir svårt att skapa trycket. Ja, det är blandade känslor på kommentatorsposition, för Sverige gör inte någon av sina bättre insatser om vi börjar där. Nej, det är klart vi hade önskat att Sverige ska kunna skapa ju relativt många chanser, men det är de här sista touchen, inspelen, det blir för hårt ena gången, löst, lite tveksamma beslut där det känns som att man ska kunna göra fler mål på Italien under den här matchen. Men också att man släppt till lite för mycket, att det inte är lika homogent och starkt. Och det är samma trend också, Hanna, i den här matchen, för i ärlighetens namn som vi har varit inne nu på i ett par matcher i rad. De avgörande passningarna, de är inte bra. De är inte i närheten av bra. Sitter en eller ett par utav dem, ja, då har Sverige flera klara målchanser. Ja, men absolut, så är det. Och jag kan tycka att man har de intentionerna och lägena där man ska kunna göra mål då, om det sista sitt. Men det är ju, det har varit efter mästerskapet, det har hackat lite för de svenska spelarna, inte riktigt samma form, mycket skador. Och det ser man också nu, kanske mer än tid framåt för Sverige att ge möjlighet till fler unga spelare. Det är inte hela tiden att det är en måste-match om man inte har ett mästerskap, utan nu finns det tid att ge de yngre möjligheter att spela in sig. Det har blivit så få sådana chanser och då kan det vara svårt att tvärt byta i avgörande matcher. Nu verkligen ge fler chanser att spela in sig. Det som är positivt för Sveriges del, det är de fasta situationerna. Det finns ingen annan nation i Sverige som är så bra. Ingen annan nation som är så bra som Sverige när det handlar om fasta situationer. Nej, men så är det. Det är ju något som Sverige har tränat väldigt mycket, och det ser man på den här precisionen i inspelsfoten, att de sitter hela tiden på det, frisparkar, hörner, och att man har många spelare som är bra i huvudspelet. Och då har vi ändå Ilestedt borta idag, som annars också är riktigt, riktigt vass i det läget. Och nu får Sverige hoppas på att Italien gör det bra i matchen mot Spanien. Sverige behöver hjälp nu för att ha en chans att ta sig till OS. Det är två stycken matcher som återstår i gruppspelet. Och för Sveriges del så väntar matcher mot Schweiz och Spanien som avslutar gruppspelet här i Nations League. Sembrant är Sveriges målskytt i den här matchen. Ja, Linda Sembrant, vad är det för känsla du står här med? Du räddar poäng, men det ser ändå ut som att OS-drömmen är borta. Frustration. Jag tycker inte vi kommer upp i den prestation som vi vill. I slutet forcerar vi, där gör vi det rätt så bra ändå de sista 20 minuterna när vi är tvungna att gå för att riskera lite medan trycka på. Så där börjar vi se lite vårt vanliga vi, aggressiviteten och viljan ta oss framåt. Så där ser vi oss lite igen, men vi behöver vara bättre i de 90 minuter. Varför fungerar det inte då? Oj, svårt att analysera så här direkt efter. Får kolla lite på det, men en känsla av att vi måste snäppa upp oss lite i olika detaljer, både när vi har bollen och även vårt försvarsspel, för att riktigt vara som vi vill vara i vår aggressivitet, med vår fart framåt, vår spela igenom dem och sånt. Så att vi har betydligt mer att ge där. Sen sista 2025 trycker vi på, och det gör vi ändå bra. Så. Ska världsettan Sverige ha sig svårt att skapa tillräckligt med chanser för att vinna mot ett lag som Italien? Men så är fotbollen idag någonstans. Alla lagen blir så pass mycket bättre hela tiden, så att det blir svårare och svårare. Jag tror generellt att lagen blir bättre på att försvara sig än vad vi sett tidigare genom åren. Så där har alla lagen blivit mycket bättre. Det såg vi även under VM, tycker jag. Men sen lite som vi pratade om, att få till det där sista för att verkligen kunna såra dem och skapa de där allra hetaste målskötterna. Hur ser du på fortsättningen av det här kvalet nu då? Nej, men det är bara, vi har spelat ett antal matcher nu och vi är mitt i det. Och för oss är det bara att analysera den här, ladda vidare och hem till klubbarna, köra på bra och vara redo för nästa läge som kommer alldeles strax igen. Tack så då. Tack. Ja, känslan av frustration, stor, förståeligt. Ja, det är en gigantisk missräkning för Sverige såklart. Detta var en match som man verkligen behövde vinna. Och så gör man den här svaga prestationen. Så att nej, det här var inte ett bra Sverige. Att det här trycket kommer så sent, ända in på tilläggstid, att det ska dröja så. Ja, jag håller med dig. Här hade man behövt göra förändringar tidigare. Varit mer desperata tidigare ungefär i 70:e minuten. Istället så är det i 85:e minuten vi får se ett Sverige som blir lite rakare, lite tyngre och kan skapa
någonting. Nej, där hade behövt göra saker tidigare. Och kvitteringsmålet kommer alltså först 6 minuter in på tilläggstiden. Ja, det gör det. Och det är i alla fall ett bra mål som Sverige gör där. Angeldal, som hade väldigt många felpass i den här matchen, får till ett väldigt bra frispark in på Sembrant. Och sen, Sverige är ju väldigt skickliga på just fasta situationer. Här är det väldigt bra tajm utav Sembrant också. Sverige fick inte så mycket fasta situationer och kunde på det sättet inte utnyttja att man är så starka på fasta situationer. Men här gör man det väldigt bra i alla fall. Men det var alltså Italien som tog ledningen i den 57:e. Ja. Och det är onödigt. Ja, men vi kan titta på det målet. Det är inte bra försvaret utav Sverige. Här första läget, väldigt enkelt att sätta till inkast. Giuliano. Andra läget, kom igen Johan Andersson. Här måste du upp och störa så att inte Giuliano får slå den här bollen så ostört som hon får göra. Sen här, titta på Sembrant och Lundqvist samarbete. Här tycker inte jag Sembrant gör så mycket fel. Hon faller av ordentligt. Lundqvist måste komma ner i understöd till Sembrant. Det gör hon inte. Och istället så kan italienskan ta emot bollen och trycka dit den. Kolla nu också på Musovic, hennes målvaktsspel. Hon kommer helt på Mellis. Och så är det 0-1 i Italien. Så här får man inte försvara. Det är inte bra nog. Och i ett läge mentalt sett där Sverige hade börjat lyfta fram det lite efter den här svaga inledningen. Ja, de hade väl börjat lyfta fram det lite, men samtidigt så tycker jag ändå att Italien var bättre tekniskt. De hade bättre passningsspel. Sveriges passningsspel hackade hela matchen skulle jag säga. Och det tekniska utförandet är inte bra nog. Jag saknar väldigt mycket de spelarna som är borta. Till exempel Rolfö, Hurtig för att nämna någon. Här kan vi titta lite på hur det hackade vidare i andra halvlek. Kaneryd, enkel passning till Aslani. Så är det fri gata för Aslani. Titta på den här bollen, det är inte bra nog. Bakom Janogy i det läget. Och så här såg det ut stort sett hela matchen. Angedal, det här då. Enkel boll ner till, vem är det? Det är Winberg som tar en löpning. Och nej, det klarar man inte det heller. Och så var det som sagt hela matchen. Här är det Seger som har första läget här in till Winberg. Ska vi sätta den, Seger? Nej, tar för lång tid. Den andra gången då till Kaneryd. Ska vi trycka dit den passningen då? Nej, det tar för lång tid. Och så var det faktiskt med Seger i denna matchen. Det tar alldeles för lång tid i att sätta upp bollarna så att hon underkänd också. Så att, precis som hela Sverige. Jag skulle säga att hela Sverige var underkänd i denna matchen. Hanna Marklund är tillbaka. Vi ska bara gå emellan först nu för Milad har Kosovar Aslan vid mikrofonen. Ja, precis. Kosovar Aslan, i omdömet från studion är att det inte är bra nog. Mm. Vad säger du? Jag håller med. Det är inte bra nog idag. Och, vi gör ingen bra match idag. Och, duellspelet sitter inte. De kommer vinna de flesta duellerna, speciellt i första halvlek. Och det är någonting som normalt sett är vår styrka. Så de växte av just det. Och, nej, det var ingen bra match. Så det här måste vi kolla om och ta lärdom av. Spontant och så här snabbt efter match, vad är det som inte funkar? Det är mycket som inte funkar, men speciellt har de ju läst av hur vi spelar och stänger av väldigt mycket av våra nyta framför backlinjen på hög sida så som vi vill spela. Och då måste vi bli bättre och snabbare på att hitta lösningar. Men däremot måste vi upp med allting, för det var vi var alldeles för svaga i duellspelet och vi kom inte riktigt runt och nej, det var inte bra idag och det är vi väl medvetna om och det är inte okej, utan vi måste, jag tycker sista 20 vi får flera som kommer in, inhopparna som gör fina inhopp och ger ny energi till laget, och då hotar vi mer i sista tredjedelen och får fast situationer, för jag tror vi hade en frispark i första halvlek och inga hörnor, och där måste vi upp i nivå. Tack så mycket. Tack. Ja, mycket som måste bli bättre som Aslani säger. Vad är det allra mest
som blir så fel. Ja, nu var hon inne på flera saker, men om passningstempot då, det behöver vara mycket, mycket högre för svensk del. Alltså det går för långsamt och genom centralt mittfält fick man ingen fart i passningarna. Ja, men det är ju lite så här också duellspel också. Att det blir mycket frisparkar emot sig för att man kanske inte är där nog tidigt. Det är ju ganska mycket som inte stämmer, men kanske också det här, vi har pratat om det, spelare som inte riktigt är i form. Så att det tar lång tid och både beslut och som gör att det inte funkar. Det är de här fasta situationerna som ändå är Sveriges bästa chanser. Och det första avslutet på mål kommer alltså först några minuter före full tid. Ja, det är otroligt det, om man väntar ända till 84 minuter innan Sverige får första avslutet på mål mot ett Italien som man faktiskt ska slå. Det är svagt såklart, och det säger lite om Sveriges prestation. Man blir mer desperata på slutet. Här är det Caruso som räddar på mållinjen när Magdalena Eriksson kommer till avslut. Bra försvarat utav Italien. Men det var farligt när Sverige fick till de här fasta situationerna. Precis som Hanna var inne på, så var det knappt att man fick till dem tidigare under matchen. Eller om det var Aslani som till och med sa det i intervjun, att man inte fick till några fasta, inte några hörnor eller någonting. Så att där är ju Sverige starka, men man fick inte till de där fasta. Nu finns lagkapten Caroline Seger hos Milad. Ja, Caroline Seger, först och främst, hur är det med den där bulan vid ögat? Nej, det är okej. Jag tror att det är okej. Och känslomässigt så här efter den här matchen 1-1, vad tänker du? Nej, såklart besviken. Vi kommer inte upp i nivåer idag, så de får oss nästan exakt dit de vill. Vi skapar väldigt lite fasta situationer. Inte direkt något tryck, tycker väl att det är egentligen när de gör 1-0 att vi blir lite desperata, och då börjar vi liksom löpa, spela framåt och bli lite farligare i alla fall. Det är ju stundtals ganska uddlöst. Ska det se ut så här när världsettan Sverige i flera matcher i rad här ställs mot motstånd som Italien och Schweiz? Jag håller kanske inte med att det är flera matcher i rad. Jag tycker ändå att den här matchen, som jag sa innan, att vi kommer inte upp i nivå. Man kan vara värdsätta, men man bör ibland inte spela som det. Vi måste såklart upp i nivå. Vi har högre krav på oss själva, så är det bara. Och det är inte tillräckligt bra idag, naturligtvis inte. Men vi får i alla fall med en poäng, och det är viktigt att vi får det i slutminuterna. Sen så är vi hårda, och det ska vi vara mot oss själva, för det är inte tillräckligt bra idag. Tack så mycket. Vi bollar tillbaks direkt. Sekira Mosovic finns hos Milad nu. Ja, Sekira, vi har pratat med Kosovare Aslani och Caroline Seger som båda är rätt tuffa mot er själva. Vad är ditt betyg till det här landslagets insats? Nej, men jag måste instämma med mina lagkamrater. Jag tycker att det är en match som jag tror vi kan enas om att vi inte kommer upp i den nivå som vi är vana vid, som vi kan. Vi möter ett bra Italien som straffar oss. Så det, jag kan bara instämma med vad de säger. Hur ser du på möjligheten att nå OS här nu? Alltså först och främst måste vi fastna vid att det här är en extremt viktig poäng att ta. Det inbördesmöte som räknas. Hade Italien gått som seger i den här matchen, så hade det varit en knepig situation, inte bara för OS men också för att vara kvar i grupp A. Så det är en väldigt viktig poäng. Självklart hade jag velat ha alla tre. Nu blir det inte det. Vi får helt enkelt jobba utifrån förutsättningen. Tack så bra. Tack. Och så hör vi att Spanien har 5-1 nu mot Schweiz i den andra halvleken. Den matchen pågår alltså. Ja, man måste ju ändå tänka lite framåt nu. Det här var tuffa, tappade poäng. Ja, men det var det. Och det är klart att det är svårt att nå det här OS-et. Och jag börjar direkt tänka på att det ändå är läge att spela in fler unga spelare. Ge dem möjligheten. Det var så mycket måste-matcher hela tiden och man hinner inte ge det. De behöver lite tid också för att komma upp i nivå. Så det har man möjlighet till nu. Vilken känsla går du härifrån med?
Besvikelse. Väldigt besviken skulle jag säga. Just på det tekniska utförandet från Sverige. Just första touchen. Missade passningar. Det var så mycket som var galet där ute på plan idag. Så att nej, en stor missräkning. Vi snackar ändå världsettan. Då ska vi kunna ställa stora krav på, en, på dem. Så att nej, jag går härifrån besviken. Det gör jag. Nations League avslutas alltså i början av december med Sveriges bortamatcher mot Schweiz och mot Spanien. Ja, vi får ta det här vidare och så får vi se var det landar så småningom. Vi säger tack från Malmö, tack för att ni har varit med, och vi sänder ju även matcherna då i de sista Nations League, den första respektive 5 december. Det är en bit kvar tills dess, men det finns sportprogram att titta på dessförinnan. Tack för ikväll.